Ja, på skivan nu så är det ju min gamla käpphäst Jens Pettersson på trummor. Som jag har spelat med sedan sent 90-tal. Jag har ju bara spelat med Jens. Och ja, senare har jag spelat med andra. Men Jens har alltid hängt med. Det där var ju inte så bra. Ja, då tar vi om låten, vet du. Jag tror faktiskt att jag gör det. Men jag måste dricka en Coca-Cola. Nej, men jag, det, fan... det är som att skådespela, man får inte kolla in i kameran nu. Nej, men jag ska ju ta på tröjan, jag är så här fet. Take courage, your time will come. Be steady, one step at a time. It's been a long, hard waiting to get where you are now. Just den här låten Be Steady då, från förra skivan, den var väldigt snäll. Det skulle kunna bli en P4-hit om det hade velat sig väl. Hold on, hold on. Be steady now. Det blev ingen hitskiva, men... Det blev ju den mest lättillgängliga skivan. Det finns en systerlåt till Be Steady på nya skivan. Men det är ju liksom syrran som färgar håret svart och har skaffat en tatuering och åkt på språkresa till Italien. Made up your mind for the second time. Sleeping bag and your warmest clothes. That's that you thought, but already in doubt. En hook i refrängen är uppenbarligen otroligt viktig. Speciellt just nu eftersom folk kanske lyssnar i 30 sekunder på en låt. Jag har ju också refränger i mina låtar. Men det är inte det att jag sitter och funderar på vad som skulle vara bäst för refrängen. Jag tycker faktiskt att introt och versen, det är mina favoritdelar i en låt. Att man kommer in i någonting. Och sen om refrängen blir annorlunda ackord, det läggs till någonting. Det räcker för mig. Det behöver inte vara att refrängen är det som man kommer ihåg. Jag tycker det är viktigare att känna att man kommer in i en låt. Det är ju inte skivan du skulle slå på om du ska gå på fest. På en hipsterfest. Om du ska gå på hipsterfest och så tar du med dig en Spotify-blandning av låtar. Då ska du inte slå på den här skivan. Du behöver inte ha med någon låt från den här då. Du kan lämna dem. Det är helt ointressant. You were just a kid on a big boat across the ocean. Spela alla instrument. Och så länge jag skriver en egen låt så kan jag spela alla instrument. Men om jag ska spela någon annans låt så kan jag inte spela något instrument. Då kan jag spela... Vad fan heter den där? Neil Young-låten. Heart of Gold, den kan jag spela. Kommer man inte långt med? Ja, då kan jag spela någon cover-gig. Arriving safely in the harbor. You took the first bus to the city where the
skyscrapers blocked out all the sun. And down there on the pavement, looking up, felt unreal. Så omslaget till skivan, det var bilder som jag hittade hemma hos min mormor för många år sedan, som hon hade haft, som jag tog med mig för jag tyckte den var så fin. För det är en fantastisk bild också. Det är ju en båt. De sitter i en båt, de är ute och fiskar någonstans. Och så har det blivit en dubbelexponering. Och det, en annan person då hamnar mitt i båten. Min mormor är då med, hon heter Hjördis. Hon är med på många av bilderna. Bland annat omslaget. Vi var åt mjukglass i somras. Och så hade hon planboken och så skulle hon öppna den även fast vi skulle betala. Och så såg jag, men fan, det är en bild på mig där. Och sen så frågade jag om det hemma och då sa morsan att varje gång hon byter planbok så sätter hon alltid den där bilden längst fram. Och det här blir mitt sätt att hylla henne tillbaka. Den här skivan låter precis som jag vill att den ska låta. Och den är utförd precis som jag vill att den ska vara. Tidigare har jag alltid tyckt att det har varit någonting som inte har stämt. Men nu är allt på plats. Vad hände? Jag satt och tänkte på annat faktiskt. Vad tänkte du på? Faktiskt på vad jag skulle göra sen när jag kom hem. Ja.